Det var på våren 2009 som Vidja Ernstsson skulle göra en bröstförstoring på en klinik i Göteborg. På läkarens inrådan valde Vidja fabrikatet polyimplant Protease, även kallat PIP-implantat, som också Göteborgs-Posten berättat om. Läkaren lovade att det skulle vara ett bra implantat, men trots det fick Vidja två år senare ont i sitt ena bröst och gick till läkaren som sa att allt såg bra ut. Vad hon inte visste vid återbesöket var att Läkemedelsverket redan ett år tidigare hade förbjudit pipimplantaten eftersom de utgjorde en fara mot kvinnorna. Och drygt 4000 kvinnor i Sverige hade redan drabbats av det farliga implantaten. Vidja kontaktade en privatläkare som konstaterade att något var fel och beslutade att ta ut implantaten. Hon opererades i flera timmar då muskeln hade kapslat in implantatet och det uppstod svåra komplikationer. Nu har Vidya stämt läkaren som gjorde operationen och menar att han borde varnat henne då han själv visste riskerna vid tiden för operationen. Om läkaren hade sagt att det är tid till mig redan 2010, att det var förbjudna, så hade jag haft chansen att byta och eventuellt haft mycket mindre smärta och problem. Idag. Totalt ska över 300 000 kvinnor i totalt 65 länder ha fått pipimplantat inopererade. Företagets ägare Jean-Paul Maas dömdes den 10 december 2013 till fyra års fängelse för bedrägeri.